tycker bara träffa igen då. Får också ganska det är också kul att dö. Fuck. Vad har du då? Kanske inte. Plötsligt. Stod igen, va? Mm. Det kan man ju fundera på, jag vet inte. Jag kanske dog, det var en first squad där, amerikaner som jagade. Har du den eller? Va? Vad har baren för ammunition? Animation? Va? Nej, ammunition. Jaha, jag har faktiskt inte en aning. Kanske har någon AKs på det. Ja, fast det är ju inte det. Jag sa mig att den inte har så kraftig ammo överhuvudtaget. Det låter mycket, va? What? Ja, inte han dött. Det där. Låt mig vara! Han måste ladda om, han måste ladda om. Han... så brutalt, alltså, han står ju där och jag känner ju, han siktar på mig med baren och jag bara ha. Han hade bara 6 skott kvar också. Good luck, Batu. Ja. Men efter en lam jävel som drar fram en folk. Vad ska han göra? Eller ja, okej, han kan ju dra ifrån kniven också. Ja. Ja, det hade jag också. Det hade jag gjort. Han springer emot den med kniven från typ 15 meter. Kommer en half-track. Ja, vad är de? C5. Står på en stubbe half-track. Med squad leader här. Squad leader, va? Precis. Men dö bara! Åh nej, nej! Snälla skjut! Nej! Vad taskigt! Jag måste ladda om barn, så kommer någon jävla överkulla med foten i hans. Wow! Oh, nice. Hela tiden. Bara kan jag få en kill. Don't hurt your teammates. Åh, vad många tyskar, det är helt brutalt! Det här står med en jävla Colt. Du dör här inte. Come on! Oh well. Jag hade faktiskt en hel del tyska i kikaren där. När mappen tog slut. Men det gick ju bra, vi vann ju. Hur många teamkills fick du till slut? Och vad blir det? 4... Eller? Vänta, tog ju kapp dig nedskjutna tyskar. 4 gånger 4? Ja, guldmedalj. Allt i sin ordning.